Jakob Eriksson är som har felat. Ja, det är hos. Ja, så du Men han är extremt talangfull annars. Det är riktigt.
Nickmålet, att det inte var han utan att det var näsekillen. Jag stod mitt ifrån då. Ja. Målvakten gick halvvägs ut så de bara nickade över honom. Ja. Fel beslut. Ja. Den andra bollen. Kommer ni?
Så där va. Ja, men ingen höjd där. Snacka om spelarna ställer. Och det var inte mycket bättre. Jag tror att det finns.
in. Fick du med det? Ja. Härligt. Fick ett mål. Jag konstaterar precis Hans att det är, fan med, det är 5-6 näset killar totalt. Det är snart ett eget ursätt så. Det är bara David som har fel dresskosa. Han kom precis in ut va? Eller ja. Jag vet inte om han har varit inne innan. Vem? Arvid. Han kom nu precis. Ja. Vad sa du? Jag ser inte var. Men på bänken? Men det verkligen kan vara en gejsa som står och hänger mot oss. Det kan inte stämma. Fick du en anledning att gå med hunden idag också, Hans? Det är bra. Den har betalat sig nu. Ja. Ja, nu. Vad sa du? Ja, gud. Ja, gud. Jävligt roligt. Han var skitkul på deras tränare. Jag vet när jag gick fram och tackade för en bra match, för det var en bra match. Tycker jag inte så. Vi kunde inte alls upp i nivå. Attityd. Tränar för 12-åringar. Ja, men vad stod det i matchen då? Ja, de ledde ju med 3-1 inför sista. Nej. Men jag sa redan i slutet på andra stöd till killar, jag känner att ni är starkare fysiskt. Alltså, vi får inte ordet. Ja. Bara ge inte upp nu, utan lite så. Vad spelar du då? Han kör ju alltid mitt mitt. Han lyckas tona in 2. Han satt i teg. Klockan i stolpen och så tog han in i slutet. Ja, det var jävligt bra. Det känns lite jobbigt. Ja, för fan. Men det ska bli roligt att möta Stefan. Ja, just det. Ja, just det. Jag ska nästa vecka ska jag hetsa lite. Jag tänkte jag ska inte börja redan för då ser han till att de åker med bästa gänget. Han har nog kvar ungdomsledning. Nu tror inte det påverkas. Jag tror det är en ganska bra förening. Hallå, Karl Entun. Ja. Står bra till. Jag så tittar på Utsiktens U21 mot ÖIS U21. Mm. Det är vissa frågor som skiljer sig. Annars tror jag att det är ganska mycket som är likt på andra. Ja, de möttes ju tisdag så då var det storstyrseger för ÖIS, men nu står det 6-1 i Utsikten. Det är någon slags slutspelsgrupper i de här U21-serierna, så alltså då är det 4 lag som, eller 5 lag som möts, som är en kort serie. Nej, det är B-slutspel tror jag det heter. Alla får vara någon slags slutspel tror jag. Så jag fattar.
Nej, men jag är med nu. Ja, han var med sist när de fick stryk också. Just. Då var det han och Olof som var mittbackar och det blev 6 eller 7. Nej, ÖIS kom väl lite sämre lag idag och Utsikten med något bättre kanske. Men Utsikten gjorde en riktigt dålig match förra veckan, skulle jag säga. Vetligen så har jag inte med det i mitt uppdrag i alla fall. Jag har aldrig vetat riktigt hur det går till i klubben. Så att, men det har inte varit med i några offerter vi har haft med den här stora beställningen. Men då får vi fixa det, men vi ändå fixar trycket lite, så får vi trycka 50 stycken av varje logga. Så då gör vi, får vi fixa en tröja bara som vi, eller hur? Ja, det är väl enklast. Jag menar, jag tror att vi det minsta enhet är 50 pack tryck och vi, ofta är det bara 30 tröjor vi gör. Så kan vi nog göra. Låt mig återkomma med det. Jag vet inte om de vill göra att högarna är en viss ordning på klubben, så då kan vi bara se till att få med det i den rätt ordning. Men det är bättre att vi gör det när det börjar närma sig, så nu så försöker vi tajma det bara. Men säg då att det ska inte vara det egentligen, men att vi ser till så vi kan trycka dem. Det tror jag inte är några problem. Ja, jag ska ha ny kontakt med klubbhuset imorgon bitti. Och jag har sagt till dem att jag vill under den här veckan, typ senast måndag, då, skicka åtminstone första högen till dem. Bra. Ja, tackar. Hej. Jag behöver bara tröja. Jag filmar dig nu. Det är det bästa vi ser av dig. Det är bättre här än på plan. 6-1 eller 7-1? 6-1 då. Utsikten. Ja, 6 kanske. Vad sa du? Är det bröder till där bägge två? Nej, den andra är bara lagkamrat. Mm.
Ja. Larsa, vi ska nog vara där. De andra är ju näset. Det gör vi. Ha det bra. Kommer du tillbaka sen till 8 då? Nästa runda. Mossen tror jag. Vad är det nu då? Är det en annan match? Elfsborg C-lag. C-lag? Sa du det? Ja. Han finns sånt. Det är några i stan som har C-lag. Är det sjumanna då? Nu är det klass 2 för några med det här C-laget. Du får vara med nästa spelare istället. Att B-lag är ofta så att då finns det krav på träning och sådär. C-lag så finns inte de krav på det. Så kan det vara, Erik. Då är man ju ofta en del av den vanliga truppen liksom. Men du vet att vi har ett Old Boys. Ja, jag har hört talas om det. Jag har till och med hört att de har blivit bra. Eller bättre. Nu får du jobba Arvid. Bra. Ja, ombytt. Låter de ge dem bort kontringar här. Det är 2-3 röda liksom själva nästan. Fast de är ingen vidare faktiskt. Nej, utsiktning. Thank you.
Nästa projekt då? Ja. Ja, men egentligen. Om nu ska vara matt. Men det är väl att de stänger gräs. Ja, det är ju så. Annars är det något speciellt med gräsmatcher på kvällen. Ja, det är ju ganska trevligt. Oh, yeah.